Ja, Thomas Pananen. Rätt uttalat, eller? Ja, det är det. Här låter bra. Västerås. Ja, nu hockeyupptakt här. Och vi börjar med att summera försäsongen för er del. Lite upp och ner, men mest upp tycker jag. Vi är nykomlingar i serien och det måste vi förstå någonstans. Jag tycker de flesta matcherna har ändå varit ett kvitto på att vi är på rätt väg. Liksom, och då blir vi lite bättre för varje dag. Då. Men vi är ödmjuka men vill tävla. Ja, du var ju med förra året också. Hur är det nu att liksom få ta det här vidare? Fantastiskt roligt. Vi hade, som du var inne på, vi hade ett grymt förra år. Lyckades på en säsong ta oss tillbaka till Hockeyallsvenskan där vi hör hemma, tycker vi själva, med stanen och intresset och sånt. Så får vi fortsätta vara ledare och tränare på den här resan. Det är ju såklart, jag är ödmjuk, men jag vill visa även här att jag klarar av det och känns spännande. Berätta lite kort om dig själv och din karriär. Som tränare eller? Mm. Kör hela, kör med spelare också. Ja, spelare är väl inte medioker, division 1-spelare kan man säga. Mycket mer än det. Jag pratar hellre om tränarkarriären eftersom jag är tränare nu. Då, så har varit 7 säsonger i Viks juniorlag. Då. Blandat både J18 och J20. Började min resa som assisterande tränare. Senaste åren var jag ju 4 år huvudtränare både för J18 och J20. Så fick jag chansen att hoppa in då i kvalserien för 3 år sedan nu då. Lyckades tyvärr inte hålla oss kvar. Sista 7 matcherna fick jag vara huvudansvarig där. Förra året fick jag börja om på nytt kan man säga då. Fått ett stort förtroende av våran sportchef Patrik Zetterberg och leva ut det vad jag tror på. Och sätta min prägel på laget och där är vi nu. Det är mitt andra år nu då och känner nu också att jag har fått sätta stor prägel på mitt lag och sättet vi vill framförallt skapa en arbetsmiljö i Västerås. Så det känns spännande. Nästa steg här då, Hockeyallsvenskan från att du kom från division 1 här och lyfte upp Vik. Men nu fick du vara med och välja lite mer spelare själv antar jag och styra laget lite mer vad du vill ha. Hur är det? Ja, men där tycker jag det var ganska jämnt från förra året också. Vi har ju haft täta dialog, jag och Zetterberg, för varje kille vi tar in. Vi har ganska god samma syn på mycket, inte allt dock, men vi har ganska högt i tak när vi väljer in spelare då, att vi jobbar mycket med karaktär och sådana saker. Så att, men det är klart att tycker självklarhet att både tränare och sportchef i det här fallet samarbetar när man ska ta in spelare för att det är ändå jag och min tränarkollega som ska jobba med det här i vardagen så att säga. Så att vad man påverkar, vad man tar in, det tycker jag är en självklarhet. De spelare du har tagit in i år, nu i år, hur känns de? Det känns lite spännande faktiskt, de Bäck bland annat då. Ja, det du nämner nu, det är ju det mest rutinerade nästan vi tog in då, tillsammans med Living då kan man säga. Men vi har en hel drös med spelare som vi tycker inte har blommat ut ändå och valt att satsa på dem, att de ska få större roller i sina lag, eller i vårt lag då, och de tror vi mycket på. Vi tror att vi har ett lag där många kommer spela i SHL inom 2-3 år. Förhoppningsvis så är vi rätt ute. Kan du nämna några namn där utav dem? Ja, en sån som Isak Skedung till exempel som vi tog från Leksand. Jag tycker han är en jättebra spelare. Jag har följt han som junior i 4 år och han har haft en stor roll som juniorspelare. Men det är den rollen vi vill ge nu i seniorsammanhang och hittills har han inte gjort någon besviken. Ni var med i kuppen i Södertälje här. Hur var det att liksom få skruva lite här innan seriestart? Det var jättelärorikt. Vi spelade fredag mot Leksand där vi tycker jag är en helt okej match i 2 perioder. Topplag som Leksand, de har ju spetsen i sin sista tredjedelen. Den har inte vi riktigt än då. Vi hoppas vi kan få den under säsongen. Sen andra matchen mot AIK var ju riktigt tuff för oss. Men sista mot Södertälje igen så tycker jag vi spottar upp oss på ett bra sätt och det är lärorikt att spela 3 matcher på 3 dagar. Det blir lite juniorkänsla över det igen och lite ovant för spelarna men lärorikt och mycket tar vi med oss inför framtiden. Vi pratade med Johan Skinnars då efter första matchen och nu kommer jag inte ihåg ordagrant vad han sa men han sa att ni hade ganska högt i tak i princip i omklädningsrummet och ni lärde er av misstagen. Mm. Ja, precis. Man lär sig av misstagen och sen lär man sig av saker man gör rätt också. Det är ju det min ledarfilosofi är, att man ska ha ett positivt tänk i det och att spelarna ska få delaktiga. Och
det är ingen självklarhet idag, utan vi vill verkligen ha det så i Västerås att man ska få säga vad man känner och tycker och framförallt fokusera på det du gör bra av. Det vill du göra mer av i framtiden och så, men även att saker vi behöver lära oss, det är lika bra att ta upp det på en gång. Så att, men det känns bra. Nu är det bara nästa fredag här, så är det premiär för Hockeyallsvenskan. Tankar kring det? Ja, spännande. Nu har man gått och väntat på det här och speciellt nu när det är upptakt också. Nu känns det som att det kittlar liksom, att det är lite spännande att det ska dra igång. Så att Karlskrona borta för våran del och det är perfekt. De spelade SHL förra året. Komma direkt dit och kunna slå underläge. Men det måste ju vara bra att kunna... Ja, det är en bra början, en match att börja egentligen. För att liksom sätta någon sorts nivå på det hela. Ja, exakt. Men det är ju svårt att säga. Nu fick vi den matchen. Så att alla matcher vi hade fått hade det säkert blivit så. Då hade jag svarat så. Men ja, det känns jättebra. Vi kommer åka dit dagen innan och ladda upp. Så att vi känner oss förberedda. Nej, men vi önskar stort lycka till med det. Så syns vi säkert någonstans i vinter. Det gör vi säkert. Tusen tack för det. Tack själv.